Helena Hindemark, i lördags var Earth Day i Stockholm. Berätta. Ja. Earth Day firas varje år den 22 april och vi har ju bara en planet. Så här liten är den egentligen jämfört med hur vi påverkar den. Och temat för årets Earth Day var Invest in our planet. Och jag jobbar med Amazonas just nu framförallt, för det är ett område som är väldigt nära att nå en tipping point där det går mot att bli savann istället för regnskog, och det där måste vi ändra på. Och nu kunde vi berätta att man räddar 30 000 hektar regnskog i Amazonas som var väldigt hotad innan, men vi lyckas fixa det. Och det i sin tur kommer att generera mycket fler projekt och starta en fond också som kommer att finnas globalt för hållbar utveckling. Inte bara Amazonas alltså, utan hela globala jorden. Earth Day. Bra, men tack så mycket. Tack så mycket. Ja. Tack.